Yes, då ska vi värma upp axlarna. Så att för detta så behöver vi ett gummiband. Här brukar jag trä genom händerna genom handtagen. Och sen så greppar jag gummibandet en liten bit in på snöret. Och här vill jag nu hålla spänning i gummibandet hela tiden genom rörelsen. Och spikraka armar. Så att jag har raka armar, lite spänst i gummibandet. Kommer upp över huvudet. Och ner bakom kroppen. Upp över huvudet. Och ner framför kroppen. Så här jobbar vi fram och tillbaka. 10 repetitioner. Om du ser från sidan så undviker jag att svanka. Så jag spänner magen hela tiden. Kommer bak. Och tillbaka. Totalt 10 stycken repetitioner.